hittat något ställe som verkar funka. Ja. Du får hjälpa mig med min sam. Min blev lite arg. Du. Ja, men. Ska jag dra ihop då? Så. Jaha, får se på den. Ja, där ligger. Då kan du foka lite på min här borta. Jag har ju en till här i dörren. Vänta. Det känns som det börjar bli dags att... Han kommer här med på något. Jag hoppar in i båten själv. Men hallå. Så. Skönt. Kvällsfiske. Får du hålla här?